Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Minecraft-avsnitt här på min kanal. Hej gott folk, hej Softis! Hej Softis! Tjosan, tjosan! Äntligen sa du det korrekt. Och i samma veva så fick jag ett meddelande där. Nämen. Oj, spännande. Oj, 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 trevligt. Det var ett väldigt fint meddelande faktiskt. Så lägger vi undan den telefonen. Idag gott folk, som ni ser i tumnageln och i titeln. Mm. Så ska vi göra en blazer, inte en blazer, men en blazen, en blaze farm i Nether. En väldigt simpel sådan, väldigt enkel sådan och allting som behövs har vi här i. Så jag tänkte jag plocka med mig den här rackan. Jag ska bara lägga ifrån mig lite sand här, för jag vet inte varför jag har så mycket sand på mig. Nej, det vet inte jag heller. Osha, är du i Nether? Mm, jag tror att du har fimpan på den här. Ja, mycket möjligt, mycket möjligt. Det tror jag inte, men okej. Okay. Du har ju platta ut den här. Ja, just det. Ja. Ja. Jag är skeptisk. Jag är skeptisk, jag tror inte det. Att jag har fimpan. Anledningen till att vi ska göra en blaze farm gott folk är ju för det första för att det står här på skyltarna. Jag tänker att vi kan gå bort till skyltarna och så kan vi faktiskt ta och fimpa några av skyltarna som vi är klara med. Som till exempel farm till korusblommor. Vad skriver vi upp då? Ja, den är done. Drunknade zombies farm för tridents. Den är också klar. Och gott folk, jag har fått en trident. Aj! Händer. Ja, det har du faktiskt fått. Ja, jag har faktiskt fått en trident, gott folk. Här har vi den. Du har däremot inte fått någon. Vi stod och pillade där och skulle göra klart lite efter ett avsnitt och så dödade jag en och så fick jag en. Ja. Mm. Det var liksom inte ens farmen som gav dig den. Nej, det var faktiskt inte. Blaze farm, do it, just do it står där. Så den ska vi ta och göra. Nej, men titta här! Titta vad jag hittade. Ja, jag vet inte vad du har hittat faktiskt. Ett ställe där det har varit en blaze spawner. Mm. Hur menar du nu? Att du har tagit bort den. Ah! Och det här är i det andra fortressen. Jag hittar ingen blaze spawner och fimpa allihopa. Ja, just det. Det är det andra fortressen. Där fimpade jag en blaze spawner, by the way. Tack, jag såg det. Du har till och med sagt så här. Har du fimpat en blaze spawner? Ja, jag kan inte tro att det är sant att man gör en sån sak. Ja, jag gjorde faktiskt det. Hallå så. Det finns ingen där borta. Jo, det finns ingen här heller. Här har vi en gas i alla fall, så det är alltid något. Men står... en annan sak som jag tänkte... Jo, här... Aj! Det ska finnas en... Vänta nu, här har det funnits en blaze... spawner. Fan, har jag tagit bort den? Ja, det har jag gjort kanske. Det är så sjukt. Det är lite komiskt faktiskt. Nej, det är det inte. Det var komiskt faktiskt. Du bara river spawners hejvilt. Ja, för jag tänkte ju faktiskt att vi skulle ha den här spawnern borta vid våran farm, du vet. Det hade varit trevligt att ha haft den här direkt utanför portalen. Ja, men där har inte jag fimpat någon, sådär. Sådär. Nej. Men jag tänkte att vi kunde... Fan, jag har tagit bort den här spånen också. Ja, men... Gott folk! Vi får ta en liten paus och så får vi återkomma när vi har hittat en... Blaze... En ny fortress. Ett blaze... Men du... Du här sa... har du tagit bort den! Nej! En till! Jajamän! Nej! Jajamän! Nej, någon jävla måtta får det vara på det här anklagandet. Det är sjukt vad du har fimpat spawner. Jag har inte fimpat så många spawner som du försöker anklaga mig att jag har gjort nu. För det... Kan man gå in i statistiken och titta? För det står där. Vänta nu, kan man det? Ja, det kan man. Ja, då ska vi göra det. Vänta. Jag måste kolla. Du fimpa en senast idag. Ja! Ja, men det var en spindelspåner. Ja. Ja, men det var ändå en spåner och det gör ont i själen när du gör sånt. Ja, vart... Det ligger väl på block? Minade block? Minade block här, ska vi se. Vänta nu. Times mind. Ja.
Jag skulle vilja kunna söka här. Ja, jag med. Faktiskt. För det är många är det. Jag vet inte om jag har fimpat så många spawners faktiskt. Jag har tagit bort en sån här kondut en gång jag gjort. Två stycken ja. Wither Roses har jag minat. Med min pickaxe. Ja, just det. Det går ju på pickaxe, ja. Ja, det går ju på mind. Ja. Vänta nu. Nej, jag... Oj. Hittar du? Ja. Hur många var det? Undrar, vad har jag tagit bort här? 11. 7. 7. Ja, det är 7 mer än vad du vill att jag ska göra att ta bort. Ja, det är exakt vad det är faktiskt. Ja, det är, nu är min elytra snart dras jag också. Men gott folk, jag tror vi får ta... Här är det ju en massa blaze. Vi får ta en liten paus här och så får vi återkomma när vi har hittat en blaze-spawn. Det var ju lite lustigt faktiskt. Ja. Ups. Nu är det ju så här då. Nu är det ju så här då gott folk. Att jag har ju gjort sönder alla andra blaze-spawners. För jag visste ju att vi hade en asbra blaze-farm här. Som vi skulle kunna använda en vacker dag. Ja. Ja, det visste du. Ja. Nej, det visste du faktiskt inte. Men efter lite letande så har vi hittat en. Och vi har hittat Fortress precis bredvid en av våra gångar. Vilket är... Nu stänger jag av det här jävla djuret. Jag blir så förbannad. Ja, gör det. Vart är de? Märker du inte när de skjuter på dig? Så. Nej, men inte stänger av, men sänk lite. Oh, så. Tyst ja. På er. Just det. Nu ska vi se vart de var någonstans då. Mm, det vet ju inte jag. De är ju här någonstans. Ja. Jag skulle tippa på att de är åt detta hållet här. Jag hittar dem i alla fall. Någonstans. Jag tror de är här borta, till vänster. Här borta. Ja, det ser så ut. Ja. Där är de, där är akta, de. Akta. Ja. Aj, aj, vad händer där? Vad gör du? Jag ser inte ett skit här, för det är bara massa vitt powder överallt. Jobbiga jäklar. Ja. Här. Ja, jag ser dem. Så det är två stycken. Det var också rätt sjukt. Att jag har tagit bort alla andra blaze spawners. Akta med pickaxen. Ja. Och sen råkar jag hitta två stycken nu som är precis bredvid varandra. Det här är helt underbart. Så vi ska göra en dubbel. Ja. Aj! Så är det bara bra det funkar att lysa på spawnersarna. Funkar så bra. Hopp! Oj! Ah! Ja, vi kanske inte ska göra så där. Nej. Jag tänker dricka mig fire resistance nu, FYI. Gör det. Nu är det så här gott folk. Vi har gjort fire resistance och vi har gjort såna här se mörkret potions. Night vision. Nu gör det ont här. Ja, det var väldigt trevligt med fire resistance. För de här kommer spåna konstant när vi håller på här. Vart är mina fire resistance? Där. Kjolken. Nice. Så vi ska gräva ut ett helt gäng här och sen har vi faktiskt hittat en ganska så simpel farm som Voltrox har gjort. Han har typ 400 000 visningar på den här videon. Aha. Så jag kommer lägga en länk i beskrivningen ifall ni vill se den superenkla farmen som han har gjort. Nu kommer vi göra en dubbel farm här då, så nu blir den ju lite mer avancerad men fortfarande superenkel. Ja, det ska det vara. Det ska det vara. Så jag tänker att det är vi mycket att gräva ut. Ja, det är supermycket att gräva ut. Så vi kommer gräva ut allt detta och sen kommer vi göra farmen så att ni får se den. Men vi kommer inte hinna göra allt detta ifall vi ska stå här och gräva ut samtidigt som ni får se när vi gräver ut. Vi har grävt ganska mycket på sista tiden också. Ja, vi har faktiskt gjort Aj! Det. Men jag höll på att slå ihjäl mig. Vi återkommer om en liten stund när vi har grävt ut all den här skiten här så ser vi hur det blir då. Jajamän. Okej, gott folk. Vi har inte kommit någonstans, men jag vill bara visa här hur det ser ut när man gör detta i en survival-värld. Det är skönt med fire resistance. Ja, så här ser det ut. Han visar i sin video att han sätter facklor på spånerserna, men det hjälper absolut ingenting. Så det behöver man inte ens bemöda sig med. Man måste bygga in dem helt, annars så funkar det inte. Ja, i alla fall inte en hardcore-värld. Jag vet inte hur det funkar i en normal-värld. Men nej, det är samma. Ja. Så det man får göra med jämna mellanrum det är att ta och flyga härifrån så att de dispånar. Ja, precis. Aj. Men det, vi har lite tur eftersom att det är inte så mycket att gräva bort egentligen eftersom det stod på en slutpelare, ser du det? Så att det är ju bara det här. Du, ska vi sticka härifrån eller? Ja, jag tycker vi gör det. Vi återkommer om en stund, gott folk. Vi ska fortsätta gräva här. Så så återkommer vi alldeles strax. Hej! Hoppas ni har haft en trevlig liten stund för det har vi haft. Vi har haft jätteskoj här med alla blazes.
God damn it, vad mycket blazers det var där borta. Nej, det var ju en dubbelfarm, gott folk. Det var ju två blaze-tjusan här borta. Ja. Ja, det går väldigt, väldigt snabbt tills det kommer väldigt, väldigt många blazes. Och då blir det väldigt, ja, det väldigt många här. Så att nu kom första batchen här. Ja. Och nu följer vi inte riktigt hans farm längre. Nej. Nej. För att det var hans farm var ju för en enkel blaze-rackare. Det är liksom not good enough. Nej. Det är det ju inte. Nu ska vi se, nu tog mina glasisar slut här. Har jag några mer glasisar här? Det hade jag faktiskt inte. Okej. Okay. Ja, jag skickar in i den. I kyrken. Ja. Tror jag gjorde. I think so. You think so. Man får akta sig också. Man ska inte flyga med raketer just som har en sån här stjärna. Ja, just det. Softies went out with a bang. Softies stod här nere för det blev så satans många blazes. Och grejen att när man har sån här fire resistance så kan du stå i eld så här utan att du tar skada. Mm. Men om du åker nära en blaze... Ah! För helvete! Vad hände? Du gick där jag skulle placera blocken så det försvann så jag ramlade ner. Men om man går nära blaze så här... Ja, nu vill den inte slå mig, vad var det? Nej, de vill det när man inte själv vill det. Ja, när man går nära dem, då slår de en istället för att skjuta eld. Och då gör det helt plötsligt väldigt, väldigt ont. Ja, det gör det. Och då hade Softies en 4-5 stycken sådana på sig. Och då fick Softies panik. Ja. Nu ska vi se. Där! 1,5 hjärta slår de för. Och när det är så här många som det är nu som bara står och slår, aj, då gör det väldigt ont och då fick Softies panik. Väldigt ont. Så han skulle flyga härifrån och då sprängde han sig själv. Så det var lite roligt. Ja, hade de raketerna i vänster även maten i högra skulle äta för jag tog så mycket skada, men ju mer jag höll in desto mer skada tog jag sen. Ja, just det. Ja, det var lite roligt faktiskt. Kaputski. Ja, skitkul. Varför är de utanför? Är det för att de har flygit ut eller för att de har spånat utanför? De har nog flyg ut, tror jag. Ah, okej, bra. Aj. Dör vi här nu, då är garanterat grejerna uppeldade. Ja, och det var så roligt också för att alla hans grejer ramlade ner och landade på ett block under lavan. Eller bredvid lavan. Inte ett block, men en liten ledge. Det var nära i alla fall. Ja, det var väldigt nära lavan. Du skrek fula ord där. Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag verkligen. Ja, det gjorde du faktiskt. Det var otäckt. Ja, det var lite otäckt. Men alla hans grejer landade... Nu ska vi se här. Här. Jag var ju säker på att det brann upp. För jag var här. Nära en lavagrej som rann. Ja, här. Han landade här. Så att alla grejerna låg här och nere på det här blocket. Det ligger fortfarande någonting där. Vad är det här? Kan det vara raketer, va? Nej, det är nog glowzone. Så att någonting droppade säkert i lavan. Jag fick nog inte upp allting, men allting som betydde någonting, det vill säga allt gear och sånt, det fick jag upp. Gear-hotellet. Oh, alla gear-hotellens. Vi behöver gissa igen. Ja. Är det så många? Det här går inte. Oh my god! Ja. Oh my god! Det här är så sjukt! Det här kommer bli så sjukt effektivt också. Det kommer det bli. Och den är snart färdig faktiskt. Men det är lite massa glas kvar att sätta ut. Lite massa glas? Japp. Ja. Oh, mannen! Han Voltrox gjorde en enkel farm. Vilken jävla tur att jag hade gjort sönder alla spawners. Jag kommer, vänta. Jag kommer. Vilken tur att jag hade gjort sönder alla spawners så att vi var tvungna att leta upp en ny. Och det sjuka med den här är att den är precis bredvid vägen. Ja, det är den. Så att vi kan liksom bara gå rätt ut till den. Så är vi där. På en dubbelblaze farm. Den är rätt sjuk åt folk. Om inte det förtjänar en tumme upp. Då vet inte jag vad. Nej, då vet jag inte. Jo, jag vet någonting. En tumme upp för Softies död. Ja. I spelet alltså. I Minecraft. Ja, så är det med det åt folk. Mörker. Ja. Oh. Oh, shit. Är de borta nu? Ja, nu är de borta. Ja, nice. Sweet. Ja! Det är lite svårt nu börjar det direkt här. Ja. Så är det. Hur högt vet vi hur högt upp vi ska?
Detta är ju 8 upp. Ja, så är det då. Ja, detta är 8 upp, så som jag har, så högt jag har gjort nu. Ja. Trångt då här i taket. Ja, det är lite trångt där. Ja. Sen vill jag sätta lock på det här. Ja, ska vi ta 2 block till då, eller? Ja, 2 precis. Det är på det tredje blocket över spånen. Så det här är samma höjd, så... Ja, men här... Gud, här alltså. Där jag satt. Ja, precis. Det här är 10 block. Det här blir... Det här blir locket då. Om man säger så. Vad trångt då. Vänta nu. Ska blocket... Så här ska locket vara. Där. Ja, om du vill. Annars tar vi den på en ner. Ja, då tar vi den här. Så här. Lättare att se. Där. Ja. Här. Precis. Ja. Precis. Nu börjar det bli väldigt mycket här igen. Ja, det här är helt sjukt, du vet. Varför? Det går fort. Vänta nu har jag slut på. Nej, det har jag inte alls där. Det går väldigt fort där. Aj. Vänta nu. Mig. Jag har 1 minut kvar på... Just det. Jag har 4 sekunder. Uh-oh. Stick! Ja, jag har ju fler på mig. Åh, gud. Hjälpa mig. Ja, tur att du kollade precis där. Ja, det var faktiskt lite tur. Ja, annars hade jag definitivt blivit av med grejerna. Ja, det hade du. No York. No Yorking. Här har vi nu ska jag se till att jag har en fire resistant där. Jag har ingen mera night potions, tror jag. Nej, jag gjorde bara 3. Men ja. Nu när jag var hemma efter det där lilla olyckshändelsen så gjorde jag bara... fire resistance. Fire. Ja. Det är så jäkla ljust här då. Det brinner ju hela tiden någonstans. Ja, det är faktiskt sant. Vi behöver ingen night. Det här är många blazes här inne nu, Soffan. Du, jag funderar på om jag ska ta och göra ett upp i taket faktiskt. Och så gör jag locket uppifrån. Fattar du? Att jag gör det locket uppifrån istället för underifrån. Ja, du gör det också det, eller? Nej, jag går på kanten här just nu. Ja, du går på kanten här. Okej. Ja. Japp. Jeff, of course. Alltså. Åh, det här ljudet. Ah! Vad händer då? Jag vet inte hur många gånger jag ramlar ner nu. Uh-oh. Alldeles för många. Jag tog min fire resistant till slut. Jaha, jag trodde du drack den. Ja, jag tänkte göra det och så gjorde jag aldrig det. Det var jävla dumt faktiskt. Aha. Ja, det var det. Ja, det var lite dumt faktiskt. Hur kom du upp i taket? Ja, jag grävde mig upp. Jaha, det är den här pelaren här. Ja. Oh, okej. Okay. Gud. Aj! Alltså, de slåss ju väldigt ont. Aj. Pain. Much hurt. Big pain. Ja, det gör de. Och gud, det gör väldigt ont. Ut härifrån. Get out of here. Get out of here. Bakom dig. My god. Det är ju bara kaosgott folk. Ja, det kom inte, hade man inte haft fire resist ner med dig. Hade man inte haft fire resistance här. Då hade man varit inte gått. Körd. Överhuvudtaget. Hade man varit körd, gott folk. Aj. De är inte lite i vägen heller. Ja, de är rätt mycket i vägen. Jag skulle vilja, inte idag, men någon annan dag, gräva ut runt om den här så man ser hela. Ja, det hade varit snyggt faktiskt. Det hade varit sjukt fräsigt. Akta nu så inte det kommer lava och skita. Ja, jo, det kan du göra. Det har jag faktiskt inte ens tänkt på. Det är ett osynligt block någonstans. Där är jag. Ja, jag ser den inte. Därav osynligt block här någonstans. Ja, vi kan ta den när vi har... När vi har täckt in det här. Ja. Oj. Ja, det var jag som härjade. Ja. Jag vill bara få att det gjorde klart detta väldigt snabbt. Ja, så att de slutade och var så arga. Ja. Vänta nu. Nu har vi block ovan. Ja, det kan det i och för sig vara. Det ska vara det. Ja, det ska det faktiskt vara. Annars så sjunker de inte ner. Så, ner med er. Ner. Ah! Äntligen! Aj! Ja, nu får de ge sig. Så! Vad skönt du! Ja. Är allting inkapslat nu? Det ska det vara. Jag vet. Nu kommer inte jag ihåg hur resten av den här farmen skulle vara.
Det var... Nej, jag tror vi får ta det lite... Jag tror det. Det var rätt bökigt där. Ja, det var en massa trapdoors och skit som skulle vara nere inne i hörna. Och så skulle det vara ett magmagblock som skulle de dras efter och sånt skit. Ja, ja, precis. Voltrag, så gör du. Inte för att jag tror att du är svensk, men ja. Ja, nej. Vet du vad vi gör? Vi sticker härifrån. What are you doing, Voltrag? Jag kommer ju som sagt lägga hans länk i beskrivningen för er som vill ha en enkel farm då, inte en sån här avancerad dubbelfarm som vi gör då, utan en helt vanlig. Ja, precis, en enkel farm. Ja. Jag åker bort hit nu, så tar vi oss en liten paus och sen återkommer vi om en liten stund när vi gör klart den, gott folk. Ska vi ta och sticka tillbaks då? Ja, kan vi göra. Nu har ju vi förberett lite med glasblock där. Nej, ja. Banne mig. Nej, de har spånat där. De har spånat bakom. Ja, de spånar på golvet här. Ja, vi får ta och fixa det där. Sen, det är ju dumt att de spånar på golvet där. Men å andra sidan ska vi vara inkapslade här också. I och för sig. Ja, ja, precis. Det här blocket här. Skynda dig nu. Det blocket där. Ska ju vara magmablock. Pup. Nej, fuck, fel. Nej, det var rätt, va? Ja, det är inte i väggen. Det är det inte. Vad sa du? Det var där du undrade. Den är inte i väggen. Nej, precis. Den är inte i väggen. Bra, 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 bra. Nej, nej. Och sen ska vi ha en liten tratt här. Med såna här trapdoors. Och så, ja, precis. Och runt om. På alla sidorna. Helst. Ja, helst. Så. Tanken är nu att de ska dras mot magmablocket där. Mm. Och sen ska de ramla ner i... Det här blocket. Ska vi ta... Vi kanske ska göra klart här först. Ja, det tycker jag. Det låter som en bra idé, va? Vi ska inte släppa ut några här. Nej. Nu har jag nu har jag inga kvar här. Det är den sista. Vi kan göra så här. Sätter ett block där. Ja. Oh. Och så kan vi sätta... Jättebra. Exakt. Very good. Vänta, vad händer där? Vänta, ja, här. Sätt den här. Sätt den sista trappen där. Så, jag har två trappor. Så vi, ja, men så vi kan ha en kista där så att det inte blir i vägen. Ja. Och sen har vi en kista och sen har vi en hopper. Och vart ska vi ha kistan då? På trapdoorn här. På undersidan. Ja, på undersidan. Du menar så, tänker du? Jipp. Och ett stycke sånt. Du hade två kistor, va? My god, jag hade bara en kista. Ja, det gör nog ingenting. Så länge orkar man inte stå här ändå. Nu fick jag upp kistan. Ja, jag skulle vända på den. Nu satte jag ut den exakt likadant. Men du, där ska den ju faktiskt inte vara. Det ska ju vara en... Ska vara en slabb på den där? Ja, det ska vara en slabb där. Ja, men det är ju bara att sätta in så slabben. Så den ska vara under? Ja, men du bara sätta in slabben där. Kan man göra om man vill. Ja. Men jag har inte slabben. Vart är den? Det ligger nog i en kyrka kanske. Det ligger nog i en kyrka kvar här. Förhoppningsvis. Hjälp mig. Ja, vi får se nu ifall detta funkar. Det är faktiskt inte säkert. Vi har ju railat bort från receptet, kan man säga lite. Ja, det har vi gjort. Så, nej, men gud, hjälp mig. Det var inte det jag skulle sätta den. Då åkte den ner i ledda. Ja, men i ledda. Working as intended. Så, nu ska vi ta bort glasblocken då. Ja. Jag vet inte om jag... Har vi fått bort alla glasblock nu? Jag vet inte. Det är så svårt att se. Nej, det är... Ja, det har vi faktiskt gjort. Har vi det? Ja. Jaha. Nu är det ju inte säkert att det kommer funka, så det kan hända att vi måste tweaka lite här. Ja. Precis. Det vet vi inte riktigt än. För de ska ju bli sögna på att åka ner i det här hålet. Jag tror inte du får stå där. Nej, jag tror kanske eventuellt inte jag får göra det heller. Undrar om allting måste vara... Undrar om det måste vara... Så att de inte ser någonting liksom förutom... Fast det gör de ju ändå. Det är ju trapdoors och glas. Ja, det är ju sant. Vi kanske är för högt. Lågt menar jag. Ja, men vi ska ju inte vara en avgörande faktor i det här. Nej, det är faktiskt sant. Det var snarare att vi skulle vara för nära i så fall. Men det spånar bra. Det spånar helt sjukt bra. Vi vill bara att de ska åka ner i rätt hål nu. Frågan är... Ja.
Frågan precis. Är varför de inte dras till det där magmablocket där. Det är ju lite så det brukar bli när vi gör farmar. Ja, det, oh, jävlar, det funkar inte alltid första gången, nej. Nej. Men det ska funka. Men det ska funka, det. Men det funkar aldrig riktigt exakt som man hade tänkt sig. De där facklarna som sitter på Blaze spånar sådär. Ja. Vill du gå in och... Nej, vill jag faktiskt inte. Nej, det spånar ändå faktiskt. Gott folk, vi tar lite paus här och så återkommer vi om en liten stund. Och så kollar vi varför de inte riktigt är sögna på att gå ner. Ja, gott folk. Det var ju så att det var ett lite smärre misstag där. Vi hade ju inte som sagt följt schemat korrekt. Man ska tydligen följa de här tutorialsarna korrekt av någon anledning. Ja, precis. Det kan vara viktigt att man gör det. Punkt och pricka. Nu när vi hittade dubbelfarmen här så var ju vi väldigt lyckliga då. Så att då kände vi att fan, nu jordar vi. Ja, och det blev fel. Ja, det blev fel. Så det ska man ju inte göra. För det första så hade vi inte satt de här trapdoorsen som var här. De här tre på sidan där och de två här. Där var det glas. Sen så ska det vara en trapdoor på insidan där. Ser ni det? Där ska det vara en trapdoor. Den hade inte vi satt där. Och eftersom den inte stod där, då ville inte blazersarna ramla ner i hålet. Nej. Men, med det sagt... Nu när vi har satt en trapdoor där så åker de rätt ner där. En enda liten trapdoor. Ja, en enda trapdoor. Och de, ja, sex trapdoors totalt faktiskt. Jag vet ju inte om har betydelse. Jag skulle egentligen vilja ta bort de här trapdoorsen här uppe och sätta glas där. Mm. Bara för att se ifall det gör någon skillnad. Ska vi göra det? Prova. Ja, gör det. Jag förstår inte varför det är trapdoors. Det kan jag inte förstå. Faktiskt. Nu ska vi se här. För blazerna vet att det är ett block. Så. Nu ska vi se ifall de går ner redan då. En var lite sugen. Nej, han stannar igen. Nej. Han stannar där. Nej, nu, nej. Upp, upp, nej. Nej, då har de faktiskt betydelse de... Nu blir det väldigt jobbigt för dig att sätta ut dem. Ja, nu blev det väldigt jobbigt för mig att sätta ut dem här igen. Bara för att du tvingar mig att testa saker. Ja, ja precis. Det var jag som tvingade dig. Det var det. Absolut. Nu ska du släppa ut den där nu. Ja, tydligen. Hela högen kom! Alla kommer! Ja, vi flyger tillbaka bort. Alla kom. Vi brukar åka. Jag bara trodde du. Nej, jag hade ju hoppats på att alla kanske inte skulle komma. Ja, nej. Som ni ser så är den här fallen sjukt effektiv i alla fall. Okej, när vi kommer tillbaks nu. 3, 2, 1. Kom. Bara dit. Nu flög jag inte igen. Varför blir det så där? Ja, jag vet inte riktigt. Det är lite läskigt i alla fall. Ja. Speciellt när det är lava under. Ja. Nu sätter vi ut de här illa kvickt. Den och den var det va? Ja, ja. En till tror jag det var. En till, ja. Ja. Okej. Okay. Så det var här. Nej, den där var det ingenting på. Den sista var det ju ingenting på. Åt det hållet. Sen var det här, precis. Ja. Här. Nu missar jag en där uppe va? Ja, där uppe. Den får vi ta bort också. Ja, det är glas där inne. Ja. Så. Ja, nu tog du bort den. It's gone. Så! Ja! Nu ska det funka igen. Ja då! Nu går de ner. Ja, just det, nu försvann ju alla som var där. Ja, de såg inte du när de poppade ut? Nej, men de här som stod på hoppel poppade väl inte ut? Jo! Det var därför jag skrek! Det var ju därför jag skrev. Jag trodde du var alla där inne. Nej, det var ju typ en, två som stod och kollade på mig. Det som var att alla dem, det var typ 10, 15, 20 stycken där i, så bara... Alla flög upp samtidigt. Det hade varit en instakill där ifall jag hade stått i närheten. Ja, de flög upp. Ja. Så här ser det ut nu, gott folk. Alla blazes som kommer ner, de går åt sidan och så går de rätt ner. Kallar men du, gå upp på taket och
ta bort facklorna från taket. Kan inte du göra det? Ju... Nej. Det är ändå, det blir ändå 8 block där det är någonting i vägen för dem. Där de inte kan spåna. Ja, jag vet inte om vi törs ta bort glaset uppe på dem eller om de bara gör som alla andra mobs och bara står still där då. Jag vet inte om de ser magmablocken därifrån. Nej! Förbannat. Enderpearla ut bara genom hålet. Shit. Det var lite klantigt. Ja, kan man säga. Nej, jag når den inte. Jo, det gjorde jag. Och så slår vi med handen eller något annat. Jag tog bort blocket under mig. Ja. Får man inte göra, gott folk. Nej, det är en dum idé. Ja, det är och det jag står för övrigt, det är så... Det är där man måste stå för att båda ska vara igång. Jajamän. Så är det. Jag tror ju faktiskt att ingen annan har en dubbelspånare som vi gör här. Eller ja, någon har väl det kanske, men ingen svensk youtuber. Jag har ju sett Quad, de är rätt sjuka. Ja, de är rätt sjuka faktiskt. Ja, då går det undan. Men det är, undan. Tänk att bygga en sån, vad mycket det måste spåna då. Ja, jag tyckte det här var riktigt jävla jobbigt att bygga de här. Mm, det var det faktiskt. Det var jättejobbigt. Ja, det var det faktiskt. Men det funkar ju väldigt, väldigt bra i alla fall. Ja, det var ju värt besväret. Men du. Ja. De där, ja nu kommer de ja. De är där borta och härjar lite. Sen blir de sugna och så kommer de hit och så ramlar de rätt ner. Nej. Nu är det för många. Nej, du måste döda dem. Ett slag. Vänta nu, dog de på ett slag för att de tog så mycket skada av varandra? Jep. My god. Oh my god, vänta nu. Varför ramlar inte sakerna ner här i? Varför fick jag alla i mitt eget inventory? För att jag stod för nära. Nära okay. Ja, för det kvittar ju. Det kvittar ju totalt. Ja, det bara vi får dem. Ja. Ett slag, what though? Det är ju skitbra egentligen. Då eller? Vet man när det börjar låta, då kan man klippa till dem. Där du står nu, här. När man står här så snurrar där. Både den och den. Om jag skulle flytta mig, ska vi se här. Hit, akta dig. Oj, ja. Akta dig. Nu ser ni att den slutar snurra där borta. Den spånen är inte igång nu. Men om jag går hit upp, då är den igång. Så nu är båda igång. Ja. Sicken grej. Och det är ju viktigt. Ja. Voltrox, if you see this, a very good farm you have made. Yes, we have also made this now. But it's a double one. Twice the... Gas, twice the blazes, twice the money. You understand? Double nugge. Double nugge. Gott folk! Hoppas ni tyckte om den här videon. Äntligen så har vi en blaze farm och äntligen så kan vi elda med blaze rods och vi kan också göra såna här ändpinnar. Du vet som vi har pratat just om. Just det, end rods. Jajamän. Så det är ju ganska nice. Nu tar vi döda de här och se vad vi får för någonting. Så. Be dead with you. En annan sak som är ganska trevligt är också att vi kommer få gött med XP här. Ja, det får man också. Min elytra är snart... Ja, det är ju väldigt sant faktiskt. Så vi kan laga våra verktyg. Så jag ska stå här ett tag till nu när vi säger tack och ja. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Vi satsar på 3000 tummar på den här avsnitten. Glöm inte att kommentera, prenumerera och... Kika in våra dagens avsnitt så ses vi där. Ha det bra! Ja. Hej då! Hej då!